allihopa och välkomna tillbaka till vår kanal. Idag så ska vi reagera på Sveriges roligaste klipp från i alla fall när jag var liten. Ja, genom tiderna liksom, ja. Som har blivit memes. Många av de här klippen har jag inte sett överhuvudtaget, så det här blir första gången för mig och antagligen första gången för många av er. Alltså det ska bli så kul att se hur du reagerar på saker alltså. Spamma sönder like-knappen, tryck på 3389 likes. Nu ska vi få se ett klipp som kommer från ett dokumentärsteam som följer en typ hippie-rörelse, hippie-grupp som har liksom en egen liten festival en gång varje år. I den här videon så kommer vi nu få se en tant och ett gäng folk som håller på och jobbar med att bygga upp energifält runt omkring sig då. Annars får ingen energin ner. Yes. Nu, fan, alltså såhär, förstår du hur hårt de trodde på det där? Ja! Alltså det var ju såhär stenhårt! Det är så kul! Oh my god, det är så synd om henne alltså. Alltså fatta, hon är ändå typ såhär lätt 50-60 år, ja, men... blir helt överkörd. Ja, men lärde sig någonting av det där i alla fall. Att de måste bli bättre på kraftfältet. Ja. Måste bygga upp ändå. Ni får öva mer på det där med kraftfältet. Och så börjar han såhär skaka! Är det bara över kraftfältet eller? Alltså... Where were you guys? Men alltså förlåt! Men alltså, åh! Och nu är jag ändå sån som det, tror på de diverse konstiga grejer, men alltså till och med jag sitter här och bara... Game over... Gud alltså. Jag hade typ velat åka dit. Fatta, och bara filma sånt där. Alltså det här är ju content. Om man kan få dem att göra sånt här, fatta. Nej men du kan inte vara så hemsk han är! Nej! Åh, stackare. Gud vad liten han var där. Ja. Jag tycker båda ser små. Det här kommer göra ont, Alex, alltså. Väldigt ont. Vänta, får man svära? Fylla ord? Ja, det får man bara inte chans. Nej, det här kommer vi vara tvungna att blocka lite. Eller bipa. Två. Aj! Homofob! Homofob? Nej, aj! Alltså, jag älskar grannen. Han sa, du är legend, mannen. Alltså, jag sa, han är homofob. Det är en svordom det också. Eller var det ett fult ord? Eller jag vet inte. Eller försökte han rädda upp det? Jag har ingen aning. Jag försökte nu. Nej. Oh. Oh my god. Alltså, det gör så ont. Alltså jag får... Alltså jag minns när du gjorde det här på mig. Jag har gjort det här på honom också. Det är lite kul. Oh my. Ska vi göra en sån här video tycker ni så får ni tumma upp och kommentera det. För jag hade kunnat offra mig. Kanske. Usch. Du gjorde väldigt ont på dig förra gången. Alltså jag håller på att dö. Alltså. Alex, jag tycker så synd om dig. Alltså, du är så söt. Så ser du hur rörd han är? Ja, wow, det ser så dåligt ut. Hur kan jag missa det här? Är du med? Vi har väldigt mycket hår som har försvunnit av alla. Du har inte alls mycket, hörru. Det är massa kvar. Nej, jävligt mycket. Stackarn. Jag förstår honom, stackare. Åh, chilla. Åh nej, han såg så sjukt hård ut i början också. Nej, men sitter du och gråter? Det är jättehemskt, jag hatar sprutor. Oh my god. Jag förstår honom. Usch. Vad satt var. När rökförbudet slopades införde man särskilda rökrutor på skolgårdarna. Nu tar en skola i Malmö steget fullt ut. Här har man gjort hela skolgården till rökruta. Har skolan aldrig gett någon information om rökningens skadeverkningar? Jo, det är klart det håller på att doma sen det, men vad gör det? Jag rör väl så länge jag tycker det är gott. När jag mår dåligt är det så slutar jag. Men ni vill ju ha ett rökförbud på skolorna? Nej, det skulle bara vara kom någon lärare sig du fått röka här va? Men ben, håll truten, sa man bara. Vad sa han där? Då skulle man vadå bara? Säga håll truten. Håll truten bara. Japp. Jag hör ju knappt vad de säger. Alltså. Hon förstår inte skånska så. Det är så svårt för mig att förstå skånska, men alltså... Och ingen av oss röker ju. Alltså kan ni tänka er, alltså såhär, det är har ändå man... sjukt. Men alltså seriöst, har man så nu för tiden? Har man rökrutor i skolan? Jag tror inte, det kan inte vara tillåtet. Mina polare smög ut utanför skolan och rökte. Typ, men så fångar han något extra med kameran när han stod där och filmade. Spring då! Kom igen! Spring! Helvete! Jävlar!
Oh my god. Stackarn. Snacka om anger management. Han är ju besatt. Han borde med en mer besatt. Han kan bara byta ju nästan besatt. Ja, jag tror det va. Kan du på spanska då? Ja, det kan hända. Oh. Por favor. Gracias, señorita. Oh my god! Jag älskar han bara. Såg du de där ögonbrynen? Det här kan jag. Nej, men jag får bara säga att jag älskar självförtroende. Por favor. Det är så bra. Gracias, señorita. Det är verkligen, det här är lite så här fake it till you make it, bara. Ja, jag kan inte så mycket heller. Hörde du det? Nej, jag kan inte så mycket. Vad gulligt. Men jag håller med dig att självförtroendet är ju allt tills han bara, jag kan inte bullshitta längre. Jag mötte stålmannen i hissen i morse. Mm, jag har lite grön kryptonit i fittan. Okej, så där får man inte säga på tv. Oh my god. Det var ju roligt att säga. Alltså, jag lovar dig, det är så här, jag får inte säga det, jag får inte säga det. Och så bara, oh shit. Och bara för att han tänker så, så säger han det. Du där, kolla hans ansikte där. Liksom. Så hon bara, oh nej, det är det. Alltså det är så här, de har säkert skämtat om det här innan. Ja. Och så bara så här, gjort ett skämt om det här och så bara stråkar han säga fel. Tål han det, tror. Hej, vet du? Niklas. Hej Niklas, vad har du för svar till mig? Töll. Vad gör hon? Hon spyr. Har du inte sett det? Nej. Han sa ju töll på hon bara... Hon måste ha festat rejält dagen innan, eller? Där snackar vi bakfylla. Får jag bara se det här igen? Hej, vet du? Niklas. Hej, Niklas. Vad har du för svar till mig? Töll. Alltså ljudet. Alltså ljudet är så bra. Och det här är ju live. Ja. Liksom. Det är det som är det sjuka. Jag har mensvärk, måste jag bara tala om för dig. Och... Jag kan vad som helst hända. Och jag säger bara, det där ber jag om ursäkt för. Men jag måste säga att jag... Förlåt, men det där har aldrig hänt mig. Eller så kanske det bara ska säga som det är, att jag var ute och söv jävligt mycket igår, alltså. I want immigrants, foreigners to come and take your jobs here. No, I don't think so. Oh my god. Not grow up so much. Oh my god. Jag måste bara säga så här, tycka vad man vill om SD, men det här är alltså superroligt. Nej, men alltså var är det här ifrån? Jag vet inte. Alltså det här är ju helt, alltså förlåt, men engelskan. And I think we have problem. Problem. Invasion from other countries, right. And these people have no education to take job so much here. Alltså står han och pratar om utbildning med liksom, okej. Okay. Med det engelska, ja, men det är helt... No education to take jobs. Så det här är ett klipp från Nyhetsmorgon där det är en artist, tror jag, som ska bli så här intervjuad. Han har släppt ett nytt album och så ska man liksom få lite känsla av vad han har gjort för musik. Det är ju rätt obehagligt just att få så här recensioner på musik med, att folk ska komma och så här, ha åsikter, och jag tycker det är jättemärkligt. Men det är så goda åsikter. Ja, jo, det är sant, men det är inte bara, det är väldigt mycket skit. Gud, jag tycker det är lite konstigt, man hade ingen tanke på det riktigt när man gjorde musiken, att folk skulle liksom... Är det här ett skämt? Nej, alltså, när jag gjorde den här låten så hade jag ingen tanke på att folk skulle gilla det eller inte. De skulle inte ha någon åsikt alls, tänkte Nej, jag. Nej, alltså, jag tänkte ju bara att de skulle bara lyssna och inte känna någonting. Vad är det för musik som, om du beskriver den själv som ni gör? Ja, jag vet. Alltså, jag är inte så bra på att förklara sådana grejer. Men det är väl... Nej, jag kan faktiskt inte förklara det. Vilken artist känner jag? Jag känner stjärnskottet, liksom. Bara. Jag älskar fortfarande så här, vad är det för musik ni gör? Kan inte riktigt förklara det. Men du måste ju kunna säga vad det är för musik du gör. Är det pop, är det rock, är det reggae, är det blues, är det jazz? Alltså jag menar... Man kanske inte vet själv vad han gör. Uppenbarligen inte. Vad är processen till då? Det är sånt där inte jag pratar om. Jag vill inte förstöra din morgon, men du måste... du måste vänja dig vid sånt där. Liksom, det här är riktigt tv. Oh my god! Sånt där vill jag inte prata om. Alltså, men vad gör han men alltså, där vad då? Gör han där? Vad fan sitter du där för då? Jag tycker bara att det här är jätte...
jättekonstigt. Alltså. Ja, men ifall han är superblyg eller ifall det här ska vara något artistiskt val. Men det kan inte vara blyghet heller. Man känns ju inte blyg ut. Men alltså, eller, ja. Nej, jag vet inte. Nej, men han ska väl bara vara, tänkte han. Sitta med där. Alltså så här, jag kan bara känna med de som ska intervjua honom bara gjort. Gud vad, alltså svår intervjuad människa kände jag direkt alltså. Man måste inte svara på sådana frågor. Måste man inte det? Nej, jag fattar inte. Vi vilket, men vad ska vi fråga honom då? Vad vill du prata om? Jag vet inte, det är ni som är programledare. Oh my! Men just här... Alltså förlåt! Alltså jag hade typ spänt. Han var inte jobbigt, inte vad hade jag gjort alltså? Vad de har ju försökt, mannen. De har ju liksom försökt med allt, alltså, du vet. Du säger bara, ja, men fint värre då. Vad skulle du gjort där? Nej, alltså, jag hade blivit irriterad. Alltså, jag hade nog inte kunnat hålla mig. Men det är så här, alltså... Men han kunde ju typ inte det. Du såg ju det, han sa ju typ ifrån. Men alltså, du sitter ju i tv, liksom. Ja. En annan sak som du inte tycker om, det är mat. Nej, okej. Okay. Han gillar inte mat. Är det så? Det varierar. Ibland. Ibland gillar han mat. Jag vet inte, någon lätt, typ. Alltså, det här måste vara typ den stelaste intervjun jag har sett någonsin. Ja, jag tror också. Alltså. Inte att jag gillar inte maten, men alltså, kanske ibland. Och det är inte så här, jag älskar tacos, utan det är så här... Nej, men det är kanske på ingen... Eller du vet så här, ingenting eller kanske på alla frågor. Det är det är en robot. Det kanske är en alien eller någonting som har tagit över den här livsformen. Men jag tänker mer så här... Och nu har vi en liten grabb här som ska hälsa sina föräldrar. Jag tror att han är liksom, de är bortresta eller någonting och han är hos någon annan och blir passad helt enkelt. Hejsan, mamma och pappa. Har du så kul på restaurangen? Vad äter ni förresten? Jag undrar vad ni äter. Och vad ska ni äta till efterrätt? Det kanske låter gott. Jag tror också att... Nej, vad god, man försöker ju såhär. Men ser du hur han såhär sneglar? Det är typ som att han läser för någonting. Ja, eller blir hotad med en pistol. Antingen blir det så att hotad med en pistol här. Men jag är hemma hos Katrin och Samuel nu. Det är dem! Det är de som har kidnappat honom. Nej, men det är de som har fått honom att göra det här. Det är därför. De sitter där bakom kameran. Ja, det är så påtvingat. Ja, det skulle tvåna mig så här. Nu skickar vi en videohälsning till dina. Och han är så här jätteobekväm. Ja, stackar. Det skulle tvåna mig. Och så kanske de har skrivit en lapp där bredvid också. Och ska titta på Simpsons. Och har det så kul på restaurangen. Hej då! Ha det så kul på restaurangen! Hej då! Kommentera era favoritklipp vi ska reagera på nästa gång. För att det är så här, de här var det jag hade när jag kollade. Men det måste ju finnas så många mer. Ja, det måste ju finnas. Och alltså, det behöver inte bara vara jättegamla klipp. Nej, det kan vara klipp från nu. Vi reagerar på det som ni ber om. Så länge det är faktiskt roligt liksom. Mm. Eller så här, någon meme eller någonting sånt där. Vill vi se. Om ni inte redan gör det, prenumerera här någonstans. Och ja, ha det så bra så ses vi nästa gång.